Och min favoritbok är den här Harry Potter och de vise sten av J.K. Rowling. Så det handlar om en pojke som heter Harry Potter. Hans föräldrar har dött och han förstår att han är en trollkarl. Han får veta att han är en trollkarl, så han kommer till en trolldomsskola där man lär sig olika trolldomssaker och så. Som heter Hogwarts, och han får vänner där och så är han med på ett äventyr.